hoppar vi med en pumpa för Wii Edition. Och det är den höga musiken igen. Ta och stänger av den. Och så väntar vi en stund. Så vi kan hoppa. Så. Då kör vi. Och de här har vi sett. Vi körde ju, vi hoppade väl nyss med vanliga pumpaspelet. Så det är exakt samma. Ungefär 3 minuter vanliga versionen, alltså ungefär 1 minut turboversionen. Dunk. En till silver då, om inte jag har missat någonting. Så. Pumpkins are fruits, not vegetables. Ja, det är huvudvargen. Har du något planerat idag, vargen? Nej. Bestyren är klar för idag. All right. Själv ska jag se bio eftermiddagen. Efter eftermiddag. Några polare. Den nya Ant-Man-filmen. Marvel. Superhjältar. Ja, jag hoppas. Det ska bli trevligt. Det var ett tag sedan jag träffade dem faktiskt. I alla fall en av polarna var ett tag sedan nu. Så det ska bli trevligt. Kanske hinner ta sig en liten öl innan man går hem också.